Välkomna allesammans. Tack för att ni finns med oss denna morgon, eller denna eftermiddag har det väl hunnit att bli. Det går i ett här i Öresundshuset. Nu ska vi tillsammans ta en titt på om en tunnel som förbinder sundets smalaste del faktiskt skulle kunna spela en avgörande roll när det gäller tillväxt i Skandinavien. Och jag tror att det är många av oss som är överens om att Öresundsregionen har potential att just bli en rejäl och stark tillväxtmotor i Skandinavien. Men det finns ju även någon som kanske är rädda för att integrationen kanske har stannat av lite grann eller att vi börjar halka efter. Och med tanke på att de här stora infrastrukturprojekten ibland kan ta upp till 10 år från det att de har blivit beslutade om och till färdigställandet, så är det ju hög tid att vi börjar att gå framåt i frågorna. Och därför så har vi bjudit in er här idag för att med utgångspunkt just i en fast förbindelse mellan Helsingör och Helsingborg se om vi tillsammans kan föra den här dialogen vidare och skapa de förutsättningarna som behövs för framtiden. Och vi ska börja med att kittla de strategiska sinnena lite grann genom att ta en resa en bra bit ut i framtiden, närmare bestämt 2070. För då kommer det nämligen att finnas 1 miljon fler människor som bor och arbetar och reser och utbildar sig i regionen. Och frågan är ju vilka krav det kommer att ställa på vårt trafiksystem men också på integrationen i regionen. Och det här är någonting som Skanska och Sweco har tagit en titt på. Och här nu så har vi Gunnar Hagman som är affärsutvecklingsdirektör på Skanska som ska berätta lite grann om den här analysen som de har gjort. Varmt välkommen Gunnar. Tack så mycket. Härligt att vara här. För att börja med att säga att jag i det här sammanhanget vill man gärna trycka på att man är född och uppvuxen i Helsingborg. Så det gör jag. Jag jobbar i Skanska som sagt var med hela Sverige-frågor. Och det här arbetet har vi gjort tillsammans med Sweco, en samarbetspartner, för att få lite olika kompetenser in i det. Du var inne på det, Trine, att det här är ett strategiarbete och väldigt långt fram i tiden. Och då kan man fråga sig varför långt fram i tiden? Ja, vi har upplevt att det är mycket lättare att få en dialog med politikerna om vi pratar lite långsiktigare saker. Då hamnar man inte direkt i alla fall i låsningar om vad som ska ske på kort sikt och val och de här sakerna. Utan det är rätt så spänstigt att ta det lite längre steget, tycker vi. Öresundsregionen då. En fantastisk magnet vill jag påstå. Ni vet alla liksom urbaniseringen fortsätter, det accelererar. Men det kan ju gå olika fort. Och det man ser som är helt avgörande är ju många gånger faktiskt att man bygger infrastrukturen. Det vill säga att människor har en större möjlighet att röra på sig. Då kan man söka jobb där jobben finns. Man kan flytta och på något sätt hela tiden röra sig i en marknad som blir större. Och man kortar restiderna helt enkelt. Så mycket av det här arbetet som vi har gjort i det här tillsammans med Sweco då, det är att kika egentligen på infrastrukturen runt Öresund. Vi har sett det lite grann som en kanske en framtida Bay Area, San Francisco-området. Extremt fina universitet och högskolor. En livskvalitet som man faktiskt inte kan uppleva på så många andra ställen i Skandinavien vill jag påstå. Eller kanske till och med norra Europa. Renhet, bra natur och så vidare. Så det är lite grann det här perspektivet vi ser. Ungefär 1 miljon fler invånare från 4 till 5. Det sätter ju extremt stora krav på liksom både bostadsbyggande och annat då. Vi har kikat på ett antal förbindelser som vi har kommit ner också till. Jag ska gå lite mer in i detalj på det. Men man kan också se 1 miljon nya människor. Det innebär ungefär 500 000 fler bostäder också. Så det är enorma investeringar som ska komma på plats här. Vi har kikat på ett antal saker som vi tror är viktiga liksom för att den här visionen ska kunna bli verklighet. Ska man kunna bo 5 miljoner i det här härliga stället så tror vi mycket på en ökad kollektivtrafik via spårbunden trafik. Det måste vara en parameter i detta, det är helt klart, när det blir så tätt. Så det är en av bubblorna här.
Vi tror också att den nuvarande Öresundsförbindelsen, den har ju slått i taket under många tider redan. Vi har det här förslaget tittat på 6 nya förbindelser över sundet. Ska återkomma lite, varav då HH och Helsingborg och Helsingör är en väldigt viktig del i detta. Vi tror också att Kastrup kommer att bli en ännu viktigare hubb i framtiden. Kommer innefatta även höghastighetståg, och tror vi på den här, vid den här tidpunkten, ända ner till Hamburg, och nyttja Fehmarn Bält-förbindelsen också. Sen tror vi väldigt mycket på cykel som ett transportmedel. Och det kan man säga lite kort. Mycket för att det är väldigt yteffektivt. Det vill säga att man frigör väldigt mycket ytor i städerna och man kan få människor att röra sig på cykel. Det gynnar hälsa och är bra på många sätt. Hållbart måste det givetvis vara. Vi på Skanska och Sweco och de flesta andra givetvis inser liksom att det här måste ske på ett miljömässigt bra sätt. Socialt hållbart ur alla aspekter. Och ekonomiskt hållbart också. De 6 nya Öresundsförbindelserna som vi i det här förslaget har lagt fram då, det är 3 stycken förbindelser i Helsingborg och Helsingör. Och då kan jag säga det är en för biltrafik, en för godstrafik och en för ren persontrafik. Vi tror att det kommer behövas 3 förbindelser här för att klara kapaciteterna. Det kommer behövas en ytterligare förbindelse för persontrafik mellan Köpenhamn och Malmö, metron. Vi tror också att det behöver en ny ren höghastighetstågsförbindelse någonstans över sundet. Och vi tror också att man skulle faktiskt kunna leka med tanken att kunna cykla över Öresundsbron. Bygga in på något sätt en väderskyddad förbindelse uppe. Och det går att göra på brodelen ganska enkelt faktiskt. Det är inga jätteinvesteringar. Problemet blir ner i tunneln där man inte kan cykla med bilarna, utan det skulle krävas faktiskt en cykeltunnel. Sista delen in till Köpenhamn. Den är kanske lite mer wild and crazy. Helsingborgsförbindelsen då. Vi tror väldigt mycket på det här projektet. Vi har tillsammans med Helsingborgs stad gjort lite förstudier, kikat faktiskt på det här ganska noggrant med både trafikflöde och ekonomiska förutsättningar för förbindelse. Vi har också fått, kan vi säga, leka lite grann med vilken affärsmodell som kunna funka för det här också. Det finns ett begrepp OPS, det vill säga en offentlig-privat samverkan som skulle kunna fungera här. Och våra första analyser visar att det är fullt möjligt att få den här på liksom affärsmässiga grunder byggd. Det är så stora trafikflöde så att det skulle absolut kunna gå att få den här funka. Vi har räknat lite lätt på också vad det här skulle kunna innebära för investeringar. Ska inte gå allt för mycket ner i detalj. Men tittar vi på HH-förbindelsen så pratar vi här någonstans uppåt en 25 miljarder om man skulle göra de här 3 förbindelserna. Och i ett OPS-upplägg så går det ut i princip på att man har en koncession att driva den här förbindelsen då under en tidsperiod. Vi har kikat lite grann på 30 år här som en lämplig tidsperiod helt enkelt. Och sen så lämnar man över det här till länderna eller hur man väljer att organisera sig. Och det var mitt korta inspel i detta. Och därmed Trine så ska vi släppa fram nästa person. Va? Ja, men det ska vi göra och vi ska komma tillbaka till dig om en stund i panelen, Gunnar. Så bra. Jättekul att få det där övergripande perspektivet. Nu tar vi och vänder blicken mot vad en sån här förbindelse och varför det är så viktigt att vi får förbindelse mot resten av Europa när det gäller tillväxt och näringslivet. Och här för att svara på den frågan har vi Johan Truvé från Västsvenska Handelskammaren. Välkommen Johan. Tack så mycket. Ja, från Västsvenska Handelskammaren som vi har ungefär 2700 medlemmar från näringslivet i Västra Götaland och norra Halland. Och tillsammans med Sydsvenska Handelskammaren som har ungefär lika många medlemmar så omfattar ungefär 5000 medlemsföretag. Och för alla de här 5000 företagen så finns det en sak gemensamt. Det är inte många som tror det faktiskt. Men alla företagen har en sak gemensamt och det är att man söker rätt kompetens. Det är det största hindret till tillväxt. Det är det svar vi får från samtliga företag. Oavsett om man heter Volvo eller om man heter Ericsson eller om man heter Gröndals Plåt så är det rätt kompetens som hindrar att man får tillväxt i regionen. Vi konkurrerar med andra regioner i världen. Vi konkurrerar inte mellan varandra. Vi måste se oss som en enad enhet gentemot övriga världen. Vi är alldeles för små och vi måste bli större.
Så en ökad arbetsmarknad är det som hjälper våra företag att växa. Det är också det som skapar konkurrenskraft internationellt. Och vi vet också att företag dras dit människor, där kompetensen finns. Förr i tiden så flyttade människor dit arbetstillfällena fanns. Men i framtiden så kommer det vara att företagen flyttar där kompetensen finns. Kan vi bygga upp kompetenskluster inom ett antal områden och se oss som en arbetsmarknad, så har vi gigantiska möjligheter. Och det kan vi om vi får bättre förbindelser. Och nu diskuterar ni förbindelsen mellan eller under översundet. Men jag ser också det här i en förlängning att det inte är speciellt långt. Till mellan Helsingborg och Göteborg så är det 23 mil. Kör man med ett tåg som går med 320 km i timmen så är det ungefär runda slängar en 40 minuters restid ungefär. Och det här är möjligheter som då öppnar upp helt andra möjligheter för de här företagen. För hela exportindustrin som finns lokaliserad i Västsverige så är det också oerhört viktigt att komma ut i Europa. Hamnen är väsentlig, men kan man via spårbunden trafik nyttja de förbindelser som är över sundet och vidare via Danmark och Fehmarn Bält-förbindelsen ner mot Tyskland, så ökar det här ytterligare upp möjligheten för en bra konkurrenskraft för det västsvenska näringslivet. Så jag tror att de löften som vi fick höra, eller målsättningar kanske vi ska höra säga, ifrån regeringen i morse om att det krävs höghastighetståg på sträckan Göteborg-Stockholm och Stockholm-Malmö, så tror jag också vi kan kombinera det med en framtida förbindelse från Oslo, Göteborg, Köpenhamn och sen vidare via Öresund ner mot kontinenten. Så att det här är någonting som är en win-win-situation. Vi står just nu inför, tror jag, paradigmskifte i utvecklingen av våra regioner och se Norden som en marknad. Vi har historiska möjligheter att samverka mellan de nordiska länderna på ett helt annat sätt än vad man har ute i världen. Och det måste vi dra nytta av för att stå starka i framtiden. Tack så mycket, Johan. Tack. Och vi ska såklart återkomma lite grann till vad Alliansen hade för tankar här i morse. Men först så konstaterar vi då att behovet finns där från ett långsiktigt perspektiv. Näringslivet kräver det för att uppnå tillväxt och frågan är då hur vi går vidare. Och det ska faktiskt vår nästa talare ge oss ett ganska konkret förslag på, tycker jag. Han menar dessutom att det finns ett ganska starkt folkligt stöd att agera kraftfullt i frågan. Per Tryding från Sydsvenska Handelskammaren. Mm. Välkommen. Tack så mycket. Tack så mycket. Det här seminariet blev lite roligare idag eftersom Alliansen ju i morse tog bladet från munnen och anslöt sig till socialdemokratin. Sossarna har ju faktiskt sedan länge sagt att de ska bygga en HV-förbindelse. De har ett så kallat kongressbeslut på det. Och nu hakar alltså Alliansen på. Och det betyder att vägen, det är ju som en sån här, ni vet, öppnande passning. Pratar man om i VM, ni som tittar på fotbollen. Som öppnar upp ytor. Och det är precis en sån passning vi har fått idag. Sen ska det ju såklart ske en hel del annat också politiskt innan vi är där. Men det här innebär att vi kan liksom titta på den här frågan kanske lite mer utifrån hur än om. Och jag tycker Johan sammanfattade väl argumenten för varför man ska bygga den. Det är ju alltid så att säga fundamentet. Man bygger inte för att bygga utan för att man får nytta. Och de har ju exakt med de här två sakerna att göra. Va? Alltså ökad förtätning på arbetsmarknaderna, skapa produktivitet, alltså ökad konkurrenskraft. Och sen så måste vi ha ordning på godsflödena. Och det där sista är nog en större utmaning än folk kanske har tänkt sig i Öresundsregionen. För enligt våra prognoser går vi alltså mot en situation som liknar den de har i Alperna idag. Men då är frågan hur man kommer vidare. Och i en demokrati är det ju så att säga alltid viktigt att på något sätt titta på vad folk står i en sån här fråga. Vi har gjort en helt enkelt regelrätt SIFO kring detta. Och det finns ett enormt starkt stöd bland skåningarna då. Vi har frågat 1000 skåningar hur de ser på detta. Det finns ett enormt starkt stöd för förbättrade fasta förbindelser till Danmark. Och av dem, det är i stort sett ingen som är emot, enstaka procent. Och när man frågar då vilket av alternativen, om man nu bara måste välja ett, vilket man nog inte måste kanske, som ganska inne på. Men om man nu måste det, så är alltså HH-förbindelsen den som då har det bredaste folkliga stödet i alla fall. Kommer man sen till så att säga frågan om hur man ska bygga detta, så kan man ju säga att byggtekniskt kanske det möjligen är så att vatten är ett hinder. Men på ett sätt är det så att säga projekttekniskt möjligen en fördel att ha vatten.
För det innebär nämligen att det är ganska enkelt att finansiera. Man kan nämligen sätta upp en betalstation på ena sidan vattnet. Det där är av olika politiska skäl mer komplicerat på landbacken med trängselskatter och så vidare och debatter och så, va. Men över vatten är det liksom lite tydligare. Man kan liksom inte bygga bara en halv bro. Man får bygga hela en och ta betalt för den. Och det tror vi är en viktig utgångspunkt när man tittar på hur man riggar finansieringen kring detta. Och en jättestor fördel med HH-förbindelsen jämfört med Öresundsbron är att vi redan idag vet att det finns ett stort flöde. Ni har kanske glömt, eller många har glömt detta, men det var faktiskt inte mer än ungefär 900 personer som pendlade mellan Malmö och Köpenhamn innan bron. Och idag när det toppade var det 20 000 och det är fortfarande trots lågkonjunkturen väldigt stora tal. Va? Så där har vi haft en språngvis ökning som man såklart innan inte kunde vara säker på om det verkligen skulle bli så. Men i HH-led är det annorlunda. Där har vi redan så kraftiga trafikströmmar så att vi kan faktiskt räkna på tryckt på dem. Va? Det innebär att vi har ett kassaflöde över HH-förbindelsen. Och det här kassaflödet är liksom utgångspunkten för all finansiering. Det är därför man kan fundera på OPS. Den vi har funderat på när vi har tittat runt på olika alternativ runt om i världen är en modell som vi har hämtat från New York. Vi har skrivit en liten kort rapport om det som kallas New York, New York, melodin för Öresund. Som ni vet så finns det en ö i New York som heter Manhattan. Och det, på andra sidan vattnet så finns det en delstat som heter New Jersey. Så det är två stater, precis som mellan Sverige och Danmark. Och de delar på hanteringen av de här förbindelserna. Och de har gjort så att merparten av förbindelserna har de lagt i ett gemensamt bolag. Som i praktiken är en slags OPS-lösning, en variant på det i alla fall. Och så tar de intäkterna, när de började bygga upp detta tog de intäkterna från de första boarna och investerade underhåll och nyinvesteringar med de kassaflödena. För att så småningom bygga ett antal förbindelser. Och vi tror att den tankefiguren är värd att använda även här. Så vi föreslår helt enkelt att man ska skapa ett konsortium som använder kassaflödet från HH-förbindelsens intäkter för att finansiera även andra förbindelser. Naturligtvis tågdelarna i HH, men kanske också en metro Köpenhamn-Malmö. Vi tror det är olyckligt om man försöker se det ena eller det andra som utslutande. Tar man lång framsikt så är, som 2070 är det självklart att vi har allihop. Och redan nu när vi planerar ska vi nog se det som ett grepp. Så det är väl korthet vårt tänk åtminstone kring hur vi kan komma vidare. Ja, det var bra. Vad härligt att det blev så konkret. Per, du ska faktiskt få stanna här uppe för att vi ska ta och bjuda upp panelen igen och även bjuda till två stycken andra gäster. Och först ut så hittar vi en man som ju har burit den här frågan under väldigt många år och som nu har fått välförtjänat sällskap. Peter Danielsson, kommunstyrelsens ordförande i Helsingborgs stad. Välkommen Peter. Och med oss idag så har vi även Jakob Westergaard som är Managing Director på String-samarbetet. Välkommen Jakob. Och vi ska se här, nu har ni myggor där och sen så får ni lite mikrofoner där. Bra. Jakob, hvis vi nu bara startar med dig. Kan du förklara String-samarbetet? Vad handlar det om? String-samarbetet är ett politiskt samarbete mellan Hamburg, Slesvig-Holstein, hela Sjælland, inklusive København og Skåne. Og det er en politisk organisation, som skal forsøge at skabe fremtiden for de cirka 10 millioner mennesker, drygt 10 millioner mennesker, som bor i det her område, efter Femern-forbindelsen er færdig. Så mange af de frågorna, vi har på bordet i dag, og specielt infrastrukturfrågorna, det er jo backbone i det, vi gør, det vi jobber med politisk i øjeblikket, og derfor er det interessant. Er klar i at tage diskussionen omkring en fast HH-forbindelse også, eller er det Femern, der ligesom optager alt energi? HH-forbindelsen er skrevet ind i vores papirer som en vigtig strategisk fokus, så bestemt. Mm. Ja. Peter, hur långt kan vi på svenska sidan driva frågan själva? Jag tror att vi kan komma en bra bit på vägen själva. Och det, historien visar ju också att vi i Sverige behöver vara lite före. Mm. Tittar man på hur det gick till när Öresundsbron, när beslutet kom om Öresundsbron, så var ju den svenska processen mycket längre kommen än den danska. Mm. Men sen är danskarna mycket snabbare när man väl bestämmer sig. Alltså där är inte processerna så långa. Där fattas beslut och sen kör man. Och jag vill ju minnas den reaktionen som var på den svenska sidan. Att man tyckte att nu var det långt kommet i Sverige och sen helt plötsligt så stod danskarna och tog första spadtaget i Danmark och alla undrade vad hände nu? Sådär. Så att vi har ju två helt olika processer och jag tror det är viktigt att som den svenska regeringen har gjort idag att man har tagit ett initiativ och säger att nu ska vi ta kontakten, vi ska driva på, vi ska
vara de som vill föra frågan framåt. Det tror jag är betydelsefullt. För det känns inte bra att vi för upp frågan lite från det skånska öppna landskapet till en nationell politisk fråga också. Jo, naturligtvis. Det har ju varit väldigt viktigt att få regeringen och de nationella beslutsfattarna att förstå att det här är en fråga som är viktig inte bara för Öresundsregionen utan också faktiskt för hela Sverige och kanske hela Skandinavien. Per och Johan, jag bara tänker just med det här danska samarbetet som ändå måste till. Jobbar ni någonting på tvären för att få med den danska sidan i de här tankarna? Ja, absolut. Dels finns det ju formella kanaler, alltså det finns ju H-grupp och så vidare. Och sedan pågår ett annat arbete. Vad som är intressant är den danska debatten just nu. De har ju haft en mycket mer massiv effekt av lågkonjunkturen än Sverige har. Det ska man vara klar över. Alltså mycket mer än folk kanske föreställer sig. De har haft en privatkonsumtion som liknar Grekland de sista 5 åren. Bara för att ge en illustration. Men det har också medfört att de har haft ett fokus på hur förbättrar vi vår konkurrenskraft? Hur förbättrar vi vår produktivitet? Och i ett land som Danmark som består av öar så är ju då förtätad arbetsmarknad en väldigt viktig komponent. Och då kommer de här förbindelserna in som en väldigt viktig del i lösningen av de danska interna problemen. Och så därför ser vi nu danska näringslivsorganisationer och dansk debatt börjar ta sats för att titta på de här mumsbitarna nu när Femen börjar vara i säcken. Men om man nu går tillbaka till det här utspelet från Alliansen 9:45 i morse då, eller är det någon som kan förklara lite vad det innebär och vad det innehöll? Ja, Johan? Ja, jag ska inte gå in i detalj vad det innebär och innehöll, men jag kan bara konstatera att, som jag tror Per tog upp här, den här typen av frågor vinner väljare. Men det här är väldigt få som säger emot att det här är någonting positivt. Och därför så är det ju liksom ganska naturligt att Alliansen i dessa valtider, och speciellt här i Almedalen, gör detta utspel. De gör inte utspel om någonting annat egentligen, utan det är kring denna frågan. Och det är för att den är oerhört liksom välrotad hos de flesta människor som tycker och ser vilka fördelar som den här typen av investeringar gör. Och det är liksom, det är dags, och jag tror också det är viktigt att man först börjar få liksom nämna det. Och sen tar processen en viss tid som vi hörde här, och sen så vi svenskar måste ha lite tid på oss, och då kanske vi ska liksom samarbeta mer med danskarna och även med norrmännen. Och på din fråga om jag har kontakt med Danmark, det har jag överlåtit till Per. Det känns mer naturligt, så kan jag liksom sköta kontakten upp mot norska sidan. Men vi måste samarbeta mer över gränserna, för vi är liksom alldeles för små. Och det är liksom ballarvigt att tro att liksom en landsträcka som är någonstans 50 mil mellan norska och danska gränsen, och där vi i Sverige huserar, att liksom inte, vi ska hålla oss för oss själva. Vi måste utveckla kontakterna på båda sidor gränserna. Peter, en bild av vad som hände i morse? Ja, jag tror det kan vara på sin plats att säga någonting om vad det verkligen innehöll det här. För det har ju varit lite olika budskap i media och så. Det viktiga tycker jag är att först och främst att statsministern också säger att Öresundsregionen har stor potential och är viktig för tillväxt och jobb i Sverige. Det tycker jag är bra att vi får höra. Det har inte varit så mycket tal bland beslutsfattare i Mälardalsregionen just kring Skånes betydelse och Öresundsregionens betydelse. Så det är lite nytt. Det andra är ju sen att man har sagt att nu ska vi ta ett initiativ till att tala med danskarna. Alltså ta initiativet i den här frågan om fler fasta förbindelser. Man säger också i de direktiv som nu är skrivna till den förhandlingsperson som ska utses. Den här förhandlingspersonen ska ju diskutera med kommuner och regioner både kring hur höghastighetstågen ska kunna komma in till Skåne, men också kring HH-förbindelsen med danskarna. Och då, om man läser den passusen då, vad är det då han ska göra med danskarna? Så är det då dels att ta upp de här diskussionerna med danskarna, men också då att svara på de frågor som man skriver om i infrastrukturproppen. Det vill säga då att man ska titta på anläggningskostnader, samhällsekonomiska effekterna, finansieringsmodeller, finansieringssätt och de miljömässiga förutsättningarna för en Helsingborg-Helsingör-förbindelse. Och det står väldigt tydligt i de här direktiven. Så att det är ungefär det som utspelet innehåller idag. Och vi vet ju sen också att 16:30 idag så kommer infrastrukturminister Catharina Elmsäter-Svärd hit och kommer från den här scenen då och berätta lite grann om hur regeringen har resonerat. Så att det är en liten teaser för er som är intresserade. Per, bara sen går vi till dig. Ska man säga att det är någonting som saknas i det här utspelet, så är det ju förbindelsen mellan Göteborg och Öresundsregionen sen för att lägga ihop pusslet. Och där tror jag, alltså skulle man egentligen bara byggt en enda höghastighetsförbindelse inom Sverige, så är det nog den egentligen. För det där kan man ju skapa, som Johan var inne på, va? I praktiken en pendlarregion ända upp till Göteborg. Och då skulle vi få den största nordiska näringslivsregionen bara på den svenska sidan, oräknat Danmark. Så där finns det en enorm potential. Och därför är det så viktigt att tänka liksom
zooma ut och tänka megaregion också. För det finns mer potential kvar så att säga norrut från HH-förbindelsen än det man tar med en vanlig sån kalkyl. Mm. Jakob? Jag fick ett uppdrag där jag kom här att jag skulle vara dansk. Nästa diskussion ska vara europeer. Jag klarar bägge delar. Jag har även jobbat i ett halvsvenskt företag, så det går fint. Jag vill bara sådan rent analytiskt säga att vi i Danmark och Tyskland lige nu investerar drygt 10 miljarder euro i infrastruktur från København och sydpå till Hamburg. Det vill säga att man koncentrerar sig enormt om den beslutning som ska träffas både i Danmark och i Tyskland inom det nästa år, hvor de næste 30-40 års infrastruktur mellem Skandinavien og Centraleuropa lægges fast. Det er punkt 1. Det er ekstremt vigtigt. I kan godt tale HH-forbindelse. I får ingen til at løsne i Danmark før om et år i hvert fald. Om et år? Nej. Mm. Og der vil jeg så også sige, at der har vi så et dansk valg, som kommer i november næste år. Og jeg skal også sige, at i den sammenhæng, der er HH nok ingen højdere politisk i Danmark. Så I har god tid. Svenskerne skal have god tid til at planlægge og være strategiske. Det ved jeg alt om. Men så når I har planlagt og har været strategiske, så gør I til gengæld også tingene. Så det synes vi vældig meget om. Ja. Det passer jo veldig bra, for at faktum er at det også nævnes, vi har en ny ordning nu for hur vi behandler infrastrukturinvesteringer i Sverige. Og om man läser, nu har jag bara skummat det som regeringen kommer idag, men om man läser det de skriver så vill man ju ha fram beslutsunderlag till 2016 någonstans. Alltså man ska... Den här förhandlingsmannen ska verka nu och jobba och det ska utredas saker, inte bara HH utan annat också. Och sen räknar man med att fatta beslut om en ny åtgärdsplanering våren 2018. Så det kan ju ligga ganska bra då i förhållande till att danskarna vill prata. Mm. Ja, vad bra. Frågan är då vad vi ska använda den här tiden till. Och Per Tryding, du hade ju nej, de här nästa åren menar jag, fram till danskarna kommer och ser till att allting händer. Per, du hade ju ett ganska konkret exempel på ett nästa steg och en affärsmodell i det hela. Kommentarer på det från panelen? Ja, Gunnar? Jag kan ju lägga in, förutom det du säger här nu att det är bra att Stockholm börjar se på... Skåne och Öresundsregionen, det är positivt. Men det är också att båda politiska blocken faktiskt accepterar och jobbar för den här frågan. Det vill jag nog påstå liksom, ur näringslivets perspektiv är det absolut viktigaste. För ska man gå i den här typen av projekt och börja förbereda sig för det och planera som du är inne på, så vill man ju veta att det faktiskt finns en rimlig chans att det förverkligas någon gång i framtiden. Mm. Annars så lägger man sina investeringar eller energi någon annanstans. Så det är min reflektion över. Jag är väldigt glad över det, att det här utspelet idag också. Mm. Andra reflektioner? Jakob, hade du? Ja, alltså jag tror att alla vill vara väldigt glada för att få en fast HH-förbindelse. Spörsmålet är hvornår, klart. Men jag tror också att det är viktigt att man ser HH-förbindelsen som i ett annat perspektiv än man har gjort hittills. Altså HH-forbindelsen er enligt min opfattning en vældig lokal forbindelse, som skaber en Øresundsregion, en sammenhængende Øresundsregion, en Bay Area, som bliver vældig stærk og knyttet op. Men det er samtidig en international forbindelse. Den skal ses i sammenhæng mellem Stockholm, Oslo, Hamburg, Centraleuropa. Den skal ses i sammenhæng mellem EU's prioriterede korridorer, hvor den del af korridoren mellem Skandinavien og Mediterranean. Så det man skal løfte op på et meget højere internationalt plan og sige, at det er en international nødvendighed. Samtidig vil det styrke konkurrencekraften omkring Øresund ganske betydeligt, hvis man får lavet den her forbindelse og den her fantastiske infrastruktur herop. Så derfor, altså, jeg synes, man skal tale med EU først og fremmest mere, end man har gjort. Og så skal man gå ind i Copenhagen brandet. Det er stærkt internationalt, så kan man tiltrække nogle investeringer til den her fantastiske infrastruktur, man har, og nogle kompetencer. Og så skal man styrke Øresundsbyens konkurrencekraft med en fantastisk infrastruktur og kollektiv trafikplanlægning i Øresundsområdet. Og så styrker vi alle sammen miljøet på det sæt. Jo, en kommentar på det. Ja, kanske inte på just det, men jag ser en öppning från både regeringen och ifrån... oppositionen tidigare i andra finansieringsformer utav infrastruktur, och det tycker jag har varit lovvärt, därför att det har varit ganska stängda positioner, och om man ska förenkla historien så lär det vara så att det var
herr Sträng som på 60-talet införde momsen, och då fick Sverige så mycket pengar över i statsbudgeten så att man då valde att börja investera i infrastruktur från budget istället. Historiskt har man lånat upp stora investeringar som man hade gjort. Och jag tror att det är kanske läge att när det är den här typen av investeringar att faktiskt titta på andra finansieringsformer, om det är lån eller om det är genom OPS eller om det är genom andra former. Och det tycker jag det var oerhört glädjande och tydligt i det utspel som kom idag. Och där ser jag att det också finns en blocköverskridande samsyn på den här frågan. Mm. En sak som jag personligen då, eftersom jag ledde den här diskussionen förra året också, som jag verkligen gladde mig över att vi skulle prata om i år, det var ju faktiskt att näringslivet går in och markerar ganska tydligt att ni vill vara med. Och på en infrastrukturkonferens, jag tror det var i höstas, så står ju vdn för Skanska, Pierre, då, och säger att ja, men vi finansierade, eller nu vet jag inte om jag tar fel ord, men jag uppfattade att det var en väldigt kraftig markering från näringslivet att vi vill vara med och lösa detta. Har jag förstått absolut, det rätt? Absolut, men du har tolkat det rätt. Alltså, vi gör ju den här typen av projekt runt om i världen faktiskt. Både i USA och England är det här rätt stor grej. Och i Polen gör vi också den här typen av infrastrukturprojekt. Och man fastnar lite grann ibland i Sverige i att ja, det är lånekostnaden, staten lånar billiga och så vidare. Ja, möjligtvis. Men man kan ju se också en kombo på det. Alltså man kan bilda en offentlig-privat samverkan med gemensamt ägande där man kanske skjuter in eget kapital från det offentliga också och lånar upp en del. Men det viktigaste är egentligen att man kan korta genomförandetiden väsentligt för en sån här projekt. Vi skulle kunna sätta spaden i backen här när danskarna har bestämt sig, skulle jag kunna säga. Då kan vi vara igång. Mm. Och det tror jag liksom är den största vinsten. Man skulle kunna kapa kanske 5 år här bara i starten. Mm. Vad betyder det för dig, Peter, att få med näringslivet i frågan? Det är oerhört betydelsefullt. Vi har ju känt kanske, i alla fall historiskt, att det har varit en ganska politiskt driven process. Mm. Och därför har det senaste året varit en fröjd att se hur fler näringslivsföreträdare har trätt fram och berättat varför det här är viktigt och att man är beredd att vara med i processen. Sen tror jag ju att Per är på en viktig fråga här, att försöka hitta någon lösning där man långsiktigt ser att det kan leda till även fler förbindelser i regionen, och hitta en lösning där man ser att ja, nu har vi en framgångsrik, en succé med Öresundsbron, nu behöver vi bygga en steg 2 i det HH-förbindelsen som har direkta kopplingar till Fehmarn, men sen kommer det också fler förbindelser att behövas och finansieringsformerna för dem kan bäras av en Öresundsbro och en HH-förbindelse, och där tror jag någonstans att där kan vi ha nyckeln till en riktigt kraftfull överenskommelse i Öresundsregionen så att vi kan stå samlade i förhållande till de två regeringarna. Mm. Men om, ja, jag. Så vill vi gärna ha att ni lär danskarna det där. För när vi införde vägtavgiften på bilar i 30-talet så var det för att finansiera investeringar i infrastruktur. Nu kan vi inte få den ned för att de finansierar allt möjligt annat i vårt skattesystem. Tillsvarande med broindtægterne fra Storebæltsbroen. De finansierer også alt muligt andet end infrastruktur. De har finansieret en vækstplan og også noget infrastruktur. Så hvis det skal være sådan en renodlet koncept, så skal vi lære noget af jer igen. Mm. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at vi tænker, nu når vi tager det her steget, at vi tænker plug and play for næste steg også, så at vi ikke binder os, hverken politisk eller teknisk, utan öppna for næste steg. Det tror jeg er jätteviktigt. Og sen tror jag att tajmingen nu blir ganska bra här, därför att som Jakob vinner på, vi har snart val i Danmark 2015, så vi har ett år på oss att både konkretisera och analysera och kommunicera för dansken så att säga, varför det här bidrar till konkurrenskraft för deras del. Det är så att säga ännu inte särskilt debatterat i Danmark. Mm. Men nu har vi tid på oss att stämma i bäcken där. Mm. För man vänder på frågan, vad kostar det oss att inte ta de här besluten i tid? Ja, det kostar ju konkurrenskraft, och det är just nu som tåget går, faktiskt bokstavligen också. Och billigt. Alltså, konkurrensen är stenhård där ute, och vi lever med det här nästan varje dag. Jag vet inte om ni har följt det lika väl, men vi hade ett företag som heter Pfizer som la ett bud på Astra. Men det var liksom bara en hårsmån ifrån att det gick igenom, och då var ett pennstreck bort så försvann Astra från Sveriges karta kanske. Mm. Ja, men de här frågorna måste vi liksom vara på tå, och då måste vi se till att skapa förutsättningar. Det gör man genom stora arbetsmarknader. Och, ja, men HH-förbindelsen skulle jag vilja liksom säga, glöm inte att det här är en fördel för Göteborgs och västsvenska regionen. Glöm inte att det här är en fördel för den norska marknaden. De vill ut i Europa med hjälp av HH-förbindelser, och går de lite snabbare via HH-förbindelsen så är de glada också. Mm. Så ja, men det finns många win-win-bilder av detta.
Men vad tror du, Jakob, där ska till för att danskarna kan se att det är något att vinna i det för dem? I ögonblicket har vi ju en diskussion om ekonomin i Femernförbindelsen för exempel. Och för danskarna är övertygade om att det blir en god ekonomi i Femernförbindelsen, så tror jag inte man är så villig till att ta ställning till riktigt stora infrastrukturprojekter igen. Och så vill man också kika på kapaciteten på Öresundsbron, så klart. Men jag är enig i att hvis vi får det lyftet upp till en konkurrensfråga i hela Nordeuropa, i hela Skandinavien, det här sted i världen med världens bästa infrastruktur, världens bästa miljö och något av det mest innovativa erhvervsliv, så kan vi lyfta den. Jag skulle bara vilja, vi måste tänka helt nya tankar. Vad skulle det innebära för en Köpenhamnsbo en timmes pendlingstid till Göteborgsmarknaden och börja kunna jobba där? Absolut. Bara den tanken. Jag tror inte så många Köpenhamnsbor har tänkt att de kan faktiskt pendla och jobba i Göteborg. Jag tror inte de har varit uppe så ofta. Men jag menar, vi behöver kompetens. Vi behöver duktiga människor. Det borde säkert i Köpenhamn. Och jag menar, det här ökar ju möjligheten. Mm. Kan de äntligen få en bilindustri i det där landet? Det ryktades om att Ulrika Messing eventuellt var med i publiken. Stämmer det, eller? Ja. Jag tänkte, du är ju tidigare infrastrukturminister. Hur går dina tankar när du sitter här och lyssnar? Jag ska se här om jag kan få ner mikrofon till dig. Jag tycker att det som panelen är inne på är det allra, allra viktigaste. Jag inser Peters poäng här med de regionala effekterna och att man vidgar regionen med arbetsmarknadspendling och utbytet. Och det är viktigt i sig. Men för mig är ju de nationella argumenten de allra, allra tyngsta. Och jag tycker att egentligen ska man se det som ett skandinaviskt projekt. Men det är helt avgörande för Sveriges konkurrenskraft att vi använder infrastrukturen att hela tiden göra liksom Sverige rundare och hålla ihop de stora stråken. Och vi är ganska sköra idag. Man tittar på den tunga trafik som går på E6 till exempel. Om man tittar på den trafik som sen ska konkurrera om Öresundsbron. Och vi vet med alla de kunskaper och siffror som vi har att den tunga trafiken på våra vägar kommer att öka. Och inte bara i och för sig på vägen utan också på järnvägen framöver. Och det vill vi ju. Mm. Vi vill ju fortsätta att vara duktiga på export. Så jag tycker att regeringen idag har tagit ett bra initiativ. Och jag hoppas att det initiativet ligger kvar oavsett vad som händer efter valet. För mig är det här verkligen av nationellt intresse. Och man ska börja nu för att kunna haka arm i Fehmarn Bält och se nästa steg i en naturlig utveckling. Därför att vi har ett ganska udda läge långt upp i norr och det är bara infrastrukturen som kan korta det läget. Mm. Vad tror du rent konkret att man skulle behöva? Eller, Johan, hade du kommentar på? Nej, men det är helt rätt. Och jag menar, vi ska också veta att det här ska ju säljas in. Jag menar, att vi är sålda här, jag förmodar att de flesta är från Öresundsregionen och Västsverige som sitter här. Men jag menar, det här ska ju säljas in till de som också sitter i Stockholm och förstå att det här är bra för aktiebolaget Sverige. Och det är bra för aktiebolaget Skandinavien eller Norden åtminstone. Och det är helt, håller jag med om, att man måste se det i den kontexten faktiskt. Mm. Men vad skulle du säga, Ulrika, att man var lägger man fokuset nu rent konkret på? Om man säger nu vi har 1,5 år på oss, vilka steg ser du är viktiga i processen? Jag tror att det är flera steg och det är klart att man måste fortsätta titta på en del frågor som behöver besvaras. Det är teknik och det är lite val man ska göra. Men när man väl har satt ner foten och sagt att nu vill vi gå vidare med det, då kan man ju förlita sig på att det fungerar svensk statsapparat. Mm. Man kommer att få svar på de frågor som måste besvaras. Och i det arbetet är jag inte mest orolig för finansieringen. För jag tror att man kan hitta bra lösningar till finansiering på det här området. Jag tror att man dessutom kan skynda på arbetet lite. Om Peter inte ensam behöver liksom personifiera HH-förbindelsen. Han skulle behöva lite draghjälp av tunga aktörer från åkerinäringen eller från Svenskt Näringsliv. Som säger att den här länken är viktig för mig och för mitt företag. Det ökar också trycket. Och ju mer tryck, ju högre trovärdighet och ju snabbare går besluten. Det hänger alltid ihop. Mm. Peter, känner du att du börjar få de kontakterna? Alltså jag tycker Ulrika har helt rätt i hela analysen och jag känner ju att det finns ett större och större intresse från näringslivet också från den tunga industrin kring hur kommer vi ut och hur når vi våra marknader och var är sårbarheterna. Vi hade en bra diskussion i morse där Göteborgs hamn deltog och pratade lite grann kring de här frågorna och där de menar att Volvo hade spelat en helt avgörande roll i att de fick en del infrastruktursatsningar till Göteborg för att det var kanske de viktigaste riskerna i deras affär. Mm. Att det var dåliga länkar in till Göteborgs hamn.
Och det är klart att det spelar roll om tunga industriaktörer, inte minst i basindustrin i Sverige, säger att det är viktigt för oss att det byggs en HR-förbindelse för att säkerställa transporterna till kontinenten. Och jag känner att den där började röra på sig lite grann. Och inte minst vet jag att Handelskammaren också är med i det arbetet att få upp de ambassadörerna på banan. Ja, för det känns som, Per, det känns ju ändå som ni har också börjat lägga lite mer fokus på det, eller? Ja, vår analys har varit att vi nu kan liksom gå från att ha pratat om HR-förbindelsen som en slags vision, någonting i framtiden, till att nu är det allvar. Nu måste vi börja förstå att det här kommer att bli av. Vi kommer att lyckas med detta och vi ska tala om det på så sätt och planera för det. Va? Och det är nu det sker. Och det så att säga har konsekvenser för hur man agerar såklart. Nu kan man vara mycket mer konkret när man talar med folk. Och det är det vi ska bli nu. Va? Jakob? Jag synes det är riktigt, riktigt viktigt att vi kan komma till att tala infrastruktur utan att tala järn och betong. Att vi talar om människor istället för att vi talar om ekonomi istället för att vi talar om växt och vi talar om hållbarhet. För ellers så blir det inte till något. Att vi ska se det i några andra perspektiver än man har gjort traditionellt med infrastruktur. För ellers kommer vi inte igenom med de här beslut. Det är mycket snävare fokus, mycket snävare nationella fokus på infrastrukturfrågor. Det blir planlagt ut från nationellt perspektiv, ikke ud fra grænseoverskridende perspektiv, ikke ud fra internationalt perspektiv. Og verden er altså større end både Sverige og Danmark og Norge. Det bliver vi nødt til at se på. Gunnar, detta var du lite inne på i morse också när vi pratade om att addera den aspekten till visionen. Ja, nej, men jag tycker absolut. För saker att hända så måste man måla upp en lite spännande vision också. Jag köper väldigt mycket de argumenten liksom att bygga in livskvaliteten som jag tror faktiskt när jag reser runt i Sverige så kan jag ändå säga att liksom Skåne är ett fantastiskt, och Danmark för den delen också, ställe att vara på. Det är en unikitet i det. Och det tycker jag man måste visa medborgare och andra liksom i det här lobbyarbetet som det innebär också. Och sen sist så tycker jag också att jag känner ju verkligen att vi skulle förbättra samverkan mellan näringsliv och det offentliga. Jag ser att det öppnas upp rätt mycket möjligheter, inte bara här utan faktiskt i andra delar av Sverige också. Och jag ser väldigt positivt på det. Vi vill ju från näringslivet kunna vara med och bidra lite mer än att bara stål och betong som du säger, va? Utan det finns väldigt mycket mer som vi kan bidra med. Alltså, jag tror att hon är helt rätt där också. Det handlar ju om egentligen att spara tid till människor. Det är det vi pratar om. Och i ett mer regionalt perspektiv så handlar det om en gemensam arbetsmarknad, en gemensam bostadsmarknad. Det handlar om tillväxt, handlar om nya jobb. Men även då när man pratar gods, de internationella stråken, Skandinavien, så kan man ju bryta ner det, att det handlar om nya arbetstillfällen. Det handlar om svensk framtid. Och jag tror att vi ska inte glömma heller norrmännen, som ju har ett stort intresse av att komma ner till kontinenten. Du nämnde Göteborg, men hela vägen upp till Norge har vi ju en diskussion med dem inom 8 Million City till exempel. Och det handlar ju både om att transportera människor, men också varor snabbare, spara tid. Och det är enorma summor som kan sparas om man kortar restider eller transporttider. Så att det finns ju väldigt mycket gott som kan komma ur det, som vi sen då kan faktiskt omsätta i skatteintäkter och faktiskt också omsätta i välfärd, skola, vård och annat. Så det går ju att göra allt detta väldigt, väldigt mjukt, även om det är väldigt hårt när man pratar det tekniska. Ja, Per. Och sen för att bygga vidare på det Ulrika Messing sa, så är det så att politiken är ju liksom skiktad lokalt, regionalt, nationellt. Men ekonomin är ju inte skiktad så. Utan det är ju allting ett kontinuum, det är allting hänger ihop. Och vad som har hänt så att säga, ekonomin de sista 10-15 åren är ju att urbaniseringsprocessen har accelererat så pass mycket. Så att så stor del av tillväxten genereras i tre hubbar. 85% av det svenska näringslivets investeringar i forskning och utveckling sker de tre storstadsregionerna idag. För att ge en mil på det. Jag tänkte, ska vi ta in lite frågor från publiken, lite funderingar eller tankar? Ja. Ta en fråga bakom. Egentligen en kort fråga. Har ni gjort några samhällsekonomiska beräkningar på utvecklingskraften med de här projekten om man genomför dem? Fråga till Skanska. Ja. Det kan säga att det har vi gjort väldigt övergripande. Nu, och det Sydsvenska Handelskammaren har gjort enormt mycket liksom, med makroperspektiv och inne på nationalekonomibas. Liksom. Så det finns ju en våldsam liksom, tillväxtkraft i detta. Så ja. Och det hänger verkligen ihop, alltså det gör det. Det där är inget. Vi måste ju måla upp det om det är vi väljare som ska vara med och stödja det här. Ja, så måste man ju måla upp
måla upp det här lite mer än nationalekonomiska siffror, mer personligen, vad innebär det? Ja, men det är lite grann det jag var inne på också, att det gäller ju att forma en vision, tycker jag, liksom, att det är här du vill bo. Jag har ju själv barn och ungdomar som växer upp nu och liksom hör, ska jag bo i Berlin eller ska jag bo i London? Det är liksom den kartan de snackar med sina kompisar om. Så jag tror det är väldigt viktigt att ha den här häftiga bilden av att det är här man vill vara sen. Och att vi ska attrahera folk från andra delar av världen också. Mm. Johan? Ja, jag får nog ha lite mer ödmjuk inställning där. Jag skrev mitt examensarbete om samhällsekonomiska kalkyler för sådär 25-30 år sedan. Och jag tror att i den här typen av investeringar så är det oerhört svårt att göra dem med de liksom sätt som vi idag hanterar utbyggnads- och samhällsekonomiska kalkyler. Jag tror det är väldigt svårt, för här har du så fundamentala omdaningar av hela samhällen och hela strukturer. Jag säger inte att man inte ska göra det, men man ska inte strikt gå på dem, för att forskningen lär fortsätta och finslipa på de samhällsekonomiska kalkylerna, vilket de har gjort i 30 senaste åren minst. Men vad är det då för medel man ska ta till för att göra precis det här med att man får med sig? Alltså, nej, man ska göra bedömningar, men man måste ha en stor ödmjukhet i att det är väldigt svårt att hitta några exaktheter, och framförallt så är det effekter som vi får som inte ingår i dagens samhällsekonomiska kalkyler, utan det är bedömningsfrågor med dynamiska effekter och så vidare, som är så otroligt stora vad det gäller när man knyter ihop så här stora regioner. Vi får skilja på de samhällsekonomiska kalkylerna som görs på en motorväg när man bygger ut en etapp 2 mil och en förbifart för att bli ett litet samhälle. Det är en sak, men här är det något helt annat vi pratar om. Det finns ju nära jämförelse. Jag menar, jag flyttade ner till Skåne från Stockholm 98 och då fanns ju inte bron. Och se vad som har hänt sedan dess. Försök att göra en livfull beskrivning av den situationen. Mm. Då kommer nog fler stockholmare också. Det är en bra poäng. Samtidigt så är det ju så att det kommer alltid att finnas diskussioner om det här lönar sig. Alltså, det finns alltid skepsis kring det. Vi har precis en sån debatt nu om Fehmarntunneln i Danmark, va? Och då är det så att Rödby-Puttgarden förbindelsen där det går, alltså går en färja idag, som är rätt bökig om man ska vara ärlig, 45 minuter plus kanske 30 i kö varje gång. Den har vuxit med 3,4% de sista 20 åren varje år. Fehmarntunneln räknar med en halverad ökning när de har byggt Fehmarntunneln, trots att den då kommer ta 10 minuter. Så man använder helt enkelt hängslen och livrem. Men det är också att få enorma språng sen i kalkylerna när de väl står på plats, va? Uppåt i rätt riktning. Mm. Jakob? Så kan jag säga som gammal kommersiell chef på Öresundsbron att i de sista 5 år där är prisen på Rødby Puttgarden färgen stedet med 50%, så det är en ganska bra förrättning. Så jag kan gott förstå att de passar deras jobb och säger att det är inte någon ekonomi i Femern-förbindelsen. Det jag vill säga omkring samhällsekonomiska kalkyler och ekonomiska diskussioner om investeringar i fasta förbindelser, det är också med lite ekonomi i botten. Det kan skäras som man vill. Mm. Vi kan tro på det, eller vi kan låta vara. Jag tror att det viktigaste är att man säger att vi har historiskt bevis för att en god infrastruktur skapar växt, skapar utveckling, skapar livskvalitet. Vi har nära beviser på det. Vi har förändringar i Lille som plötsligt växte för att man fick en infrastruktur igenom sig. Vi har Stora Bält som förändrade det danska erhvervsliv. Vi har Öresund som förändrade Öresundsregionen och Öresundsregionens arbets- och boligmarked. Det ger växt, det ger livskvalitet, det ger en annan sätt att leva på. Och så ska man självklart lägga kalkyler på det, man ska självklart beräkna på det. Men det, der är viktigast i det här, det är visionära politiker som tar träffa ett beslut. Mm. Gunnar? Ja, jag ville bara flika in en sak till, och det är kanske det du menar med dynamiska effekter. Tittar man till exempel nu i Stockholm så bygger ut tunnelbanesystemet, eller vill göra det i alla fall ytterligare då, va? Så ser man ju liksom att markvärdesökningarna är ju väsentliga, va? För de som sitter på kanske fastigheter redan då, va? De blir ännu mer attraktiva och så vidare. Och det är det jag menar liksom, när man ser liksom det här helhetspaketet. Jag bara tänker att det ska byggas här då 500 000 bostäder till under en tidsperiod. Alltså, de kommer ju ha ett värde också. Vi skapar ju en tillväxt som du är inne på som kanske är lite svår att sätta exakta siffror på. Men man vet bara liksom att ökad kommunikation leder till bättre tillväxt. Mm. Det har varit lite olika argument som har dryftats här, och jag tror vi får ha 2 perspektiv på frågan också. Jag menar, när vi kommunicerar med medborgarna så handlar det om det som nämndes här från publiken, att visa på att det här handlar om tidsbesparingar, det handlar om växt, nya jobb. Jag tror att det är de argumenten som funkar regionalt och lokalt väldigt tydligt. Och jag tror att vi ska i förhållande till Danmark vara väldigt tydliga också om att det handlar om Köpenhamns framtid, Köpenhamns utveckling. Att liksom Öresundsregionen med en cirkelförbindelse kommer att stärka Köpenhamn och leda till
bättre möjligheter för internationell konkurrenskraft. Sen tror jag att i ett svenskt beslutsfattarperspektiv, när vi ska prata med den svenska regeringen, så handlar det mer om det skandinaviska, våra möjligheter att nå kontinenten och så. Så att vi måste kunna argumentera med lite olika betoning i våra argument när vi, när vi för den här frågan framåt. Och det tror jag är viktigt att komma ihåg. Så att de internationella perspektiven är viktiga, men de kanske inte funkar så mycket i förhållande till medborgarna. Utan då är det mer det här, du sparar tid, det kan skapa nya jobb, det integrerar oss mer med Danmark. Mm. Någon annan fråga? Ja. Jag tittade lite grann på er karta där man kunde se vidare sträckor till Hamburg och sen till Berlin. Men någonting som jag ytterst sällan ser överhuvudtaget liksom, när sådana infrastrukturprojekt diskuteras i Köpenhamn eller i Malmö, det är en sträcka som går till Kaliningrad, för att Kaliningrad är ju närmare än Berlin till Malmö. Och det finns mycket stora flöden som går som från förra Jugoslavien till Kaliningrad, från Vitryssland till Kaliningrad och en del från liksom kontinentala Ryssland också in i Kaliningrad. Och man diskuterar jätteintensivt i Ryssland hur man ska förlänga den här sträckan norrut. Och det verkar liksom inte finnas med i era tankegångar överhuvudtaget. Fast från vår sida så söker vi dels genom serbiska handelskammaren mycket aktivt kontakt. Och sen så från Kaliningrad så att säga regering så försöker man nå ut med olika initiativ för att förlänga transportsträckan vidare till Sverige. Hur kommer man i kontakt med er för att hamna på sådana kartor? Mm, intressant. Då har vi kanske att lära. Kommentar på det? Ja, alltså det är viktiga förbindelser naturligtvis. Men de är liksom, det är ett annat projekt helt enkelt. Alltså, man kommer inte åka till Kaliningrad via Fehmarn Bält från Malmö, utan man åker liksom raka vägen. Så det är ju andra typer av förbindelser. Men visst är de viktiga, absolut. Och det är bara att ringa. Välkommen. Per Tryding, Handelskammaren. Ja, andra frågor? Finn, jag blev lite nyfiken, förlåt att jag sätter dig lite så här, men jag vet att det här är ju ett ämne som berör dig och Öresundskommittén, och du alltid har talat för det ganska starkt. Vad känner du, liksom, hur känns magkänslan när du hör diskussionen i år jämfört med förra året vi stod här? Det är klart att det är nytt att den svenska regeringen har meldt ut så starkt som den har gjort idag. Det sätter ett nytt perspektiv på diskussionen. Så jag ser fram till de dröftelser som den svenska regeringen har sagt att den gärna vill ha med Danmark. Mm. Och jag tror det är viktigt att man tänker på de olika transportbehov som finns och ser dem i sammanhang. Så jag ser fram till de dröftelser. Mm. Peter, du har ju personifierat frågan, tyckte jag var ganska beskrivande, under så många år. Vill du avsluta med några tankar och liksom önskade nästa steg i det hela? Ja, det kan vi göra. Alltså, jag tror att Per satte fingret på vad det handlar om nu. Att nu går vi från ett läge där vi har jobbat på att få upp den skarpt på nationell nivå. Den har varit på nationell nivå i form av att den har undersökts, den har varit inne i kapacitetsutredningen, men sen har den liksom legat lite still. Idag har vi nu både ett socialdemokratiskt parti som säger att man vill, men också en regering som säger att man vill. Och man kommer nu inom, jag vet inte hur lång tid, men ganska nära i alla fall utse någon form av förhandlingsperson som får ett ganska tydligt uppdrag och börjar jobba med frågan. Och det gör på något sätt att vi går över i en ny inställning som är mer, nu ska det här ske, hur gör vi, hur kan ni vara med och bidra? Och sen tror jag som Jakob säger att vi kommer behöva jobba lite på den svenska sidan nu först. Danskarna ska vara färdiga med Fehmarn Bält, det kommer hända lite ett val här och så, men framåt 16 någonstans är det inte otroligt att vi har bra beslutsunderlag fram, har utrett de saker som vi har talat om här och är i ett läge där man kan börja föra mer skarpa förhandlingar. Och då skulle det vara möjligt, och det är naturligtvis min önskan då, att under våren 2018 kunna fatta ett skarpt beslut om en fast förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör i den åtgärdsplanering som ska fattas beslut om i riksdag och regering då. Mm. Och Jakob, så är du då när vi kommer och bankar på dörren? Det... Helt säkert, och jag tror också att hvis man går efter ett skarpt beslut i 18 så är det mycket bättre. Speciellt hvis vi går ut från att Femern-projektet förlöper sådan, som vi regnar med det ska förlöpa. Mm. För så är det en större tilltro till att det faktiskt lär sig göra. Också fysiskt att skapa något som skapar välfärd för oss alla. Mm. Super. Okay. Då ska jag be att få tacka er i publiken att ni tog er tid att vara tillsammans med oss den här morgonen. Tack Anette och René för att ni har teckentolkat. Tack till Ulrika för att ställde upp och ställa frågor från publiken. Och tusen tack till alla er i panelen för att vi fick ha det här snacket. Ha en fortsatt bra dag. Tack.